Ja, Magnus, vad blir det för middag idag då? Det blir TikTok-middag blir det. Jaha, kan du berätta? Ja, jag såg någon käring göra detta. Det är mini-kalsone. Jaha. På TikTok. Det såg gött ut och det... Det ser riktigt gött ut. Ja. Jädrar! Det är jättefisk! Gött! Det är ju för fan, jävlar! Vad är det för fisk? Allvarligt? Den fisken räknas ju inte, för den ska ju inte finnas.